Hallo, Henning, ja. Amen, ja. Du måste ju dra nu, kom. Det är ju den här release-grejen för Sanne Salomon och sen smockabrallor på Etnografiska, du vet. Jag fixar skjuts också, det är, vi måste dra. Vi kan få åka ner på stan med Persbrandt och Josefin. Kom nu. Men kom nu, vad gör jag? Ja, vad gör du med jag? Vad gör du då? Va? Och det gör jag. Au! Vad kan man göra? Kom nu, vad gör du med? Se vad gör du? Och över till vår nästa lilla sångpodd.